Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Super Smash Bros Ultimate här på kanalen med Stashik. Det är jag som heter Danne. Och idag ska vi börja med att spela som Meta Knight och fortsätta med de här gåtorna. Liket hur Spine är med i Bowser's Army. Pidgey kanske inte. Det är det. Vi kör. det är roligt för det, man börjar kännas. Det har känts så jättelänge som man börjar när man har slut i det här spelet. Men då får jag bara höra att jag har fel. Då tänker jag, men nu börjar det närma sig någonting i alla fall. Så det blir spännande. Defeat an army of fighters. Och 8 stycken! What? Okej. Ja, små nu. Okej. Då så. Hörrni. Okej. Bonk så här. Bonk! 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 Hela kärnan. Bonk! Nej! Jag vill bara äga! Ja, oh, okej. Okay. Ja, men gud vad de tår. Kan du bara... Kan du... För guds skull! Flyg ut, så! Woo! Nej, du. Nu är du. Nu är du. Du, så. Det här är Iggy var det. Precis. Jag fastnade på att det var Iggy. Jag körde som Meta Knight när han kom mitt an som spelade för mycket. Jag tror att jag var ganska bra med honom, men det är inte längre. Know my power! Ah. Så någonting. Hörde du? Det är inget. Det är så svårt på ett sätt det här, men gissas vad de flyger iväg. Just jag har KO i fil och det är så grejer jag. Så det är därför jag gör så lite damage nu. Nej men. Okej. Okay. Oh. Så kul. Vad de flyger iväg. Är det? Är det? Nej. Hörrni, kan ni bara... Hej, hör du? Jag vill bara äga! Hör du? Vet ni vad? Nu är jag less. Nu får du fly. Nej, okej. Okay. Så bra att jag kan flyga i alla fall. Men då... Wow! Det var jag som flög iväg av anledning, men så var det inte. Ah, hör du? Mm. Nej! Kan du bara flyga iväg? Flyg iväg! Ge dig iväg! Men gud vad de ska... Så. Här. Ja, så ja. Jag blev helt fokuserad. Men tusan, varför flyger de inte ut för? de här är med i armen i alla fall. Men kanske måste köra den andra också. Bara för att. För jag har gjort det för alla andra också. Bing, bing. Yeah. Ah, och det känns. Man vet aldrig när det är slut på det här stället. Liksom. Oh. Ja, men då, jag vill köra den andra också. Jag kör alla andra i alla andra områden. Det är lika bra att köra. Pidget! Det känns som att den är med i Mario 2, vet du det? Men det är alltså inte Bowser's Army då. Ready? Ah, Peach! Nu ska vi patta på här. Ah, Peach! Hörru. Wow! Just det, var uppåt så. Jag ska se. Nej. Au! Nej! Vad ska... Upp! Så, bort med dig. Men... Jag letar alltid efter det där. Det är liksom det jag har gjort i en serie. Så letar jag efter det. Vart får jag in mitt hard hit? när får jag in det hårda slaget som man kan bara BUT! Och jag kastar ut gubben, ja. Perfect! Ja, det var bara för att göra klart den, så jag ville göra den. Whee! Jaha, alltså så. För det var en treasure här, alltså så... Det här känns ju verkligen bossigt. Hej. Oh, snap, är det typ det? Nej, kolla om många. I wish Spirit created the Super Space Army and wage war. Super Space Army. Medusa.
Ancient Minister. Wow. Nej, nej. Åh, oh, gud. In. Master Giant. Nej! Jaha, det är... Man såg att det är de här. Dark Matter. Prophet. Eller... Tabu. Oj, det här har jag ingen aning om. Medusa. Men då kör jag på den här. Jag kör från det här hållet bara, för jag har ingen aning. Måste ju vara från... Jag vet inte vilket spel därifrån. Inte Screen Flipper. Jag kör bara. Jag ska ändå köra igenom allihopa i slutändan. The screen will suddenly flip. Enemy starts with the battle. Okej. Okay. Hej, hej! Vad hade ni för? Har du bomber? Varför har du bomber på er för? Wow! Nej, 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 nej! Nej! Okej, det är lugnt. Nej! Så bra, bort. Åh nej, au! Åh nej! Nej, tusan! Wow! Det var lite svårare än de andra har varit. Men det är lugnt. Jag nöter när jag klarar av den. Det är så man jobbar. Jag får ha... Det kommer nog bra. Yes. All right. Hadouken! Nej. Hadouken! Åh nej. Okej. Åh nej. Åh. Är det de där bomberna? Nej. Jag tänkte inte riktigt på att min svaghet kanske inte... Eller jag kanske inte är så bra, men jag flyger ut sådär. Men det löser sig. Det är bara att vi kör. Wow. Direkt. Wow. Okej. Sen... Wow. Åh nej. Åh, jag är rädd. Det är så... Okej. Det är lugnt. Jag får bara göra attacken hela tiden, för jag är så rädd annars. Nej, kan ni typ inte? Jag får change party kanske. Jag är kanske inte så bra på Meta Knight. Okej, nu bytte det King K. Rules. Tänker jag nu ska jag försöka äga, men det är tusan på så mycket bättre. Men viljan finns ju i alla fall. Holy macaroni, vad den här var besvärlig! Nej! Det ska gå! Oh, snap! Okej, okay, det går. Oh, jag träffade en i alla fall. Kom igen! Äga dem! Det är två, jag kan träffa två med den där. Åh, vad bra. Okej, okay, då kan det gå. Okej, träffa inte. Ut! Nej! Oh. Okej, bort. Åh nej. King K. Rool. Nej. Hör, sluta. Nej. Jag vill bara. Nej, jag vill inte. Okej. Okej, det kan gå. Nej! De dubbelträffade mig där! Så nära! Det var jättesvårt. Det känns som det var en svår match. De kunde bara... De började med sina bomber och kasta på mig. Men jag lyckades dodgea dem förra matchen. Så jag kan göra det igen. Vilket kämpande. Men jag ger inte upp! Jag ger inte upp på första taget. Nej! Bort med er! Innan ni samlar ihop er. Använd magen! Det var bomben! Det är bra. Åh nej. Wow! Okej. Bort! Ut! Ut med er! Nej! Den är min! Inte in!
Okej. Okay. Ah! Bort! Yes! Ut! Ja! Fick ut några stycken! Bra! Hårt slag! Hårt slag! Bah! Oh. Hans mage är ett hårt slag. Hårt slag! Bah! Nej! Okej. Okay. Åh, oh, nej. Oh yes! Oh yes! Åh, oh, bara jag inte ramlar ner nu också. Det är helt nervös över att jag får komma tillbaka. Träffa, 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 träffa. Åh, oh, bra. Åh, oh, yes! Åh, oh, yes! Åh, oh, så nice. Åh, oh, så sker jag. Oh. Jag tror inte att Ancient Master var där vi faktiskt skulle egentligen gå på. Men så fick det bli. Huh. Jag var svår. Men King Karoo hjälpte i alla fall. Åh. Oh. Jag visste att det skulle bli fel, men... Eller jag visste inte det, jag har faktiskt ingen aning. Det är många sådana special här nu. Så. Men det känns som att när man klarar den här, det här är the inner circle. Nu blir det the final boss här, men nu slår jag hårt i alla fall, det är bra. Stamina battle! Nej. Oh, hej hej! Aj, aj. Kan du bara... Au! Nej, men kan du... Kan du... Okej, okay, vänta. Så. Nej, jag får inte dodgea där. Okej, vänta. Okej. Oh! Det var lättare. Jag jobbar... Dodgea slå. Alright. Det var lite ändå ganska nice. Alright. Jag blir alldeles uppvarvad av det här spelet. Det är alltid så, men det är coolt. Ah, jag visste. Den visste kändes inte ut som det var det. Han blir en fyrstjärning. Jag vet inte om jag vågar gå på en fyrstjärning just nu. Gå på profeten först. All right. Vi går på fyrstjärningar sista. Om det är den som ska köra alltså. The enemy punches and elbow strikes has increased power. Stämmer väl. Right. Jag är redo. Jag är redo för allt. Hör du? Nej, jag är inte redo. Uff. Upp. Nästa. Ja just det, jag glömde bort att jag hade den också. Point. Nej. Jaha! Boing! Ja! Pang bom! Yes! Träffat med kanonkulan! Yes! Eller stora skottet, jag vet inte. Det är en typ av kanonkula. All right, det var bra. Jag glömde bort att jag hade den attacken också. Jag bara, jag måste säga, jag kan ju ingen karaktär egentligen. Jag bara nöter att jag klarar av. Det känns inte som det ska gå heller från den här då. Det är också fyra stjärnor, oh nej, okej, vi ska se sist den här då. Tre stjärnor, okej, vi köper den. Ja, det löser sig. Det löser sig. Vilket stämmer det bättre så här? Bombs ray from the sky, oh nej. Wow, det är en sån. Hej, Donkey Kong! Du grej! Du mot mig. Vi är som vanligt slått med varandra, du och jag. Ah, nej! Au. Whoa! Lite tur som jag har. Uff. Jag har ingen aning. Vi kör på den här. Dark Matter. All right. Jag ska se. Jag vill ha... Vad står det? Super strong armor. En där ryggrejen man kan ha då. The enemy melee attacks has increased power. The enemy can increase power for critical hit. As a random stamina battle. What? Schysst är det? What? Hör du det? Jag bara det där. Och... Nej! Nej! Au! Nej! Hör du? Bah! Ha-da! Nej! Nej! Kan du... Är du grabb? Okej. Pop. Jag ser ingenting, men alright. Det kommer till! Nej! Vart är du? Jag ser ingenting! Så långsam!
Okej, okay. Nej, det är inte lugnt. Det är inte mörkret igen, kom igen. Jag är inte... Åh, oh, yes. Oh, chansning, jag såg ingenting så. Ah, okej. Okay. Där, bonk! Bonk! Bonk. Okej, okay. jag är rädd. Ah, det är så långsamt! Jag är rädd. Kom igen, träffa dem, jag ser ingenting! Nej, jag såg ingenting, så sjukt frustrerad, jag hade 5 HP kvar. Åh, jag bara slog upp och hoppas på det bästa, men så gick det inte. Tusan. Jag är så frustrerad när jag inte ser det, jag är så rädd att jag ramlar av banan. Tusan. Nej. Nej, hörru. Au. Nej, men, Nu är du grabben. Nu är jag nog med dig. Bonk. Ja, jag tror jag ska göra sig själv där faktiskt. Okej. Nej! Jag ser ingenting. Där är du, så bra. Är det... Det är så långsam! Kom igen! Okej. Bonk. Jag vill bara dö! Kom igen! Vi får döda! Bara dig! Jag står bara för en galning just nu. Jag vet inte vad som händer, men... Okej. Bra. Okej. Bonk! Bonk. Ja, jag tror jag ska träffa dem där. Så långsam. Okej. Okay. Jag håller bara sköld just nu. Jag slog! Yes! Jag stod och kollade så tänkte jag bara, det ser ut att stå på min vänstra sida, så slog jag bara. Wow, den var intens. Intens. Crazy. Det var också fel! Yes! Vad bra. Men då tänker jag, just det, jag glömde bort, för jag kanske ska gå in skill tree, se hur mycket vi har här. 200. Okej. Okay. Inte lava for resistance, okej. Okay. Tar... no penalty för constant dodging. Okej. Okay. Vad är det för något som jag inte har? Här har jag inte igen. Den tar vi. Det blir jättebra. Och så tar vi Airborne Endurance. Varför inte? Och så tar vi... Den har jag inte råd med. Tusen. Ta den där. Perfect. Och... Så. Då har jag tagit lite igen där också. Det är bra. Nätter in lite grejer. Alright. Tabu! Det är den. Jag, som jag inte har någon aning vad det är. För jag, det kanske är från Bayonetta i och för sig. Alright. Bring it on. You occasionally take sudden damage after a little while. Oh nej, the enemy is metal. What? På riktigt? Wow! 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 Kan du skjuta med dina specialattacker alltså? Jag får ju dodgea varje gång! Jag hade räknat det så bra. Jag ville dodgea varje attack där, men det gick inte så bra. 5 HP. Wow. På riktigt 5. Okej. What? Kom igen! Wow, det är ju jättesvår att dodgea. Jag får inte hela tiden, men nu ska jag dodgea. Men det gick inte. Tusan. All right, men det är lugnt. Jag ska börja med... Börja med sån här. Au. Jag är rädd. Nej.
Nej! Nej! Sudden damage. Va, vad innebär det? Nej! Upp! Åh, nej! Jag är rädd. Jag är riktigt rädd ut. Nej! You sudden damage. Okej, okay. Nej. Två hoppig kvar, kom igen! Det är jättesvårt! Jag blir så sjukt fokuserad också, jag bara nej. Wow, okej, okay, men det är lugnt. Jag måste... det är inte lugnt, det är jättesvårt, verkligen. Men det får lösa sig, det får bara vara nästan att klara det. Jag är inte rädd. Au. Vad händer med... Vad gör den egentligen? Okej. Okay. Inte så mycket. Jag skiter i dodgea där. Men inte så bra. Use sudden damage. Nej, men kom igen. Okej. Okay. Gå bort. Nej! Ah! Nej, dodge! För guds skull, dodge! Okej. Går inte. Så, kör bort. Så är det sudden damage igen, kom igen. Jag får byta spirit, så jag prövar en till. Så får vi se, det löser sig. Annars jag prövade spirit change kanske och se vad som händer. Så besvärligt. Bonk. Så bonk sa jag. Alltså, kan du inte göra din special sådär? Alltså, jag försöker. Kan du? Jag försöker dodge igen! Så bra. Men jag fortfarande, det är exakt lika med hoppet varje gång. Jag kommer aldrig bli 22 runt den här siffran. Nej! Kasta! Tusan! Jag prövar change party idag. Kanske får mer HP eller någonting. Okej, nu du. Nu har vi också metal killer bland annat. Au! Inte för att det hjälpte mig jättemycket just nu, men... Au! Men, kom igen. Kom igen. Okej, det var mycket. Jag kom mycket mer ner till lägre HP där. Så det kanske var bättre. Det är lite bättre kanske. Jag hade också hållit också någon skumsvamp där i början som jag aldrig vet vad det är. Men hopp. Okej, bort med dig. Au. Kan du? Jag vill bara... Okej. Nej. Nej! Det gick den sämsta omgången någonsin. Nu du! Kom igen! Yes! Den var besvärlig. Äntligen var jag klar med den. Wow! Den var tung. Är inte det PSI attack? Är det alltså från Mother? Mother 2? Från Earthbound kanske? Jag vet inte, den karaktären känner jag inte igen. Så att, jag har inte kört Earthbound, så det skulle kunna vara det från det spelet. Men jag kan ha fel! Förmodligen har jag fel, för jag har ingen aning. Oh snap! Yay! King K. Roo! King K. Roo! Hej! Take you. Strongest in this no-frill battle. Okej. Okay. My strongest team. Då vill jag ha en sån. Och så vill jag ha... Air attack? Sure. Varför inte? Det blir bra. Your strongest team! All right. Jag är nervös. Hej! Det är från Kirby. Vad gör du här?
Oh, snap. Hej, hej. Du är ganska hårda attacker i alla fall, det är bra. Alltså, jag misstänker att det här är bara första stadiet i en annan. Oh. What? Okej. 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 Är du det? Är du grabben? Wow! Ow! Är du det? Så. Det är bra att jag heal på mig själv också. Boink. Kom hit. Hihihi, jag håller med. Hihihi. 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 Kom hit. Wait, what? Ow. Okej, okej. Bonk. Marx. Okej. Okej. Marx, skärp dig. Marx. Ah. Got him. Jag tror att det här var bara första steget. Boop. Marx. Killa. What? Ja, men då är det en boss till. Det kan inte vara Marx som bara var sådär. Han var ju relativt lätt faktiskt. Hörru. På riktigt, vad hände nu? Herp? Just det. Det var för att vi... Det var ju bara ingvägen, just det. Så nu kommer vi ut till... Nu kanske det blir vid mitten en boss igen. För det var... Jag hade glömt bort att jag gått in den där och gått in i strålen. Att det var värsta jättegrejen inne i det. Just det. Wow. Det var länge sedan jag var ute i den här världen. Oh, snap! Hej, hej. Hej, hej, hallå. Darkon appeared in the center. Okej. Hej, hej. Kul grej. Vet inte hur svår den här kommer vara, men... Kan jag bara teleportera mig ut? Yay! På något sätt. Nej! Jag skulle... Wee! Åh. Okej, då får jag väl försöka hitta ut där enkelt. Så. Men hur kommer jag... Oh my god. Jag var bra med teleporter ut. Då tänker man så här, det kanske var en. Jag såg det bara inte. Tusan. Jag springer till den nere, jag tänker. Wow, det tog en evighet. Det var jättesvårt att hitta tillbaka. Det finns ingen väg. Här, det är sån där jag vill ha, tack. Boink. Jag kan komma hit ner. Fantastiskt. Okej, jag prövar en gång nu, jag tänker. Så ser jag. Kanske hinner jag klart den här episoden, vem vet. Om det bara är en grej. Vem vet? Darkon. Take a strongest team. Okej. Lifesteal. Jag vill nog ha. Undrar om jag har. Jag vill ha lifesteal. Jag gillar när jag har den. Den. Additional jump, mid jump air. Auto heal. Sure. Vi kör på den. Vi har alltid heal-attacker. Darkon! Eller Darkon, inte Darkon. Darkon! Darkon! Tjena! Hej hej! Hej hej! Hej hej! Wow! Är det Darkon? Upp! Okej, det där ser ut som att det... Det är för att det var det. Är det? Ja, vi healar sig igen långsamt här. Det är inte alls dåligt. Det är en riktigt bra grej att ha på den här gruppen, tänker jag. Nej, jag missade. Jag blir så fullt HP igen. Det här är en jättebra grej. Bonk. Jag har fullt HP. Hör du? Yeah! Hopp. All right, hör du? Yeah, boy! All right.
Jag ska bara göra min grej. Au, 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 au. Tusan, nej. Au, au. What? Okej. Okay. Wow! Hör du det? Åh, nej. Nej! Jag försöker inte dodge där, vilket är så bra. Nej! Så jag dodge, jag skildade till och med det här på ett bra tillfälle. Grabben. Grabben. Jag vet inte var ska jag jobba mig. Okej. Nej. Okej. Aha! Just det, grabben. Det är hon nu. Åh nej. Kan det typ inte? Okej, bra. Nej, fel hopp. Så. Det går bra. Nej. Försök inte. Nej. Grabben. Kan det gå? Vem vet? Aha. I ögat. Yeah. Kickeroo. Aha. Jag tror det är bra. Så är det stolt. Stå på magen. Stomp. Stå på magen. Yeah. Var det sista bossen eller var det? För det kändes också så här. Jag kanske var en bra matchup med King Krul. För han slog ganska hårt. Det är bra. Men jag vågar inte tro för mycket. Men jag tror helt enkelt det blir alltid. Jag tror alltid fel. Jag tror det var slut för det. Vadå 10 episoder sedan. Mer. Typ 12 episoder. Så, vad vet jag? Mamma! Hej! Var det ljuset som fick komma tillbaka till ljusets värld kanske? Hello? Ja! Pop. Blir det till lager av bossar nu eller? Jag vet inte. Jag förstår inte. Hoho! Striden! Ljuset mot mörkret! Det kan inte vara slutstriden och det känns som att det här är som en sån här en animation liksom. Så coolt att jag äntligen får se det efter över ett år och har kört det här spelet. Så jag stressar inte igen spelet, jag kör. Jag kör, ta min tid liksom. Snap! Det är inte slut! Det är inte slut. Wow. Att hur kunde jag tro att det var slut? Vem är jag att tro något sånt i det här spelet? Wow. Okej. Här är ju verkligen så att det bara nött igen. Då är frågan om måste man klara av alla gubbar eller ska man bara köra av mot Master Hands? Wow. Hur kunde jag ens tro det? Nej, det är inte sista bossen. Det här spelet tar aldrig slut, så är det bara. Det är både bra och dåligt. Jag blir så här bara, snap. För jag har aldrig varit spelat bra på det. Jag tycker bara att det är kul att spela. Men det är ju saker med spel tycker jag. Det ska vara kul att spela och det är roligt. Så vi fortsätter köra. Jag ska bli klar. För Guds skull. Tack så mycket för att du tittade nästa gång. Det är jag som Danne. Hej då.